Kvällens program från oss i Svea kanal är ett lite annorlunda program. Här ser ni studio 2 och det är en mycket stor studio. I den ligger en liten studio. Den kallar vi för August. I August finns ingen programledare och inga kameror syns där inne. Där är man helt i fred. Men vi tittare får vara med, för kamerorna finns där och ser. Ja, så lät jag då, 1972, när det här programmet spelades in, för 40 år sedan. I studion August hade vi samlat några av 70-talets mest hyllade skådespelare och en författare. Helt utan programledare ska de nu tala om teater och om att vara skådespelare. Det var Lena Nyman, författaren Lars Forssell, Gösta Ekman, Tommy Berggren, Yngve Gamlin, allkonstnären, liksom Hasse Alfredsson. Varsågoda, här är de igen. Vet du vad jag tycker att man skulle prata om? Nej. Jag tycker att man skulle fråga Lasse varför du ville bli skådespelare. Ja, det får ni förklara, därför att eftersom ni är skådespelare, så jag kan inte förklara. Det var antagligen därför att jag var blyg, ful, tyckte jag själv. Det var allt möjligt sånt där. Alltså ren självrädde som gjorde att jag ville bli. Jag undrar om till exempel Lenas motiv var samma. Varför blir man skådespelare? Varför stämmer det? Ja, just det. Nej, men i så fall för att hon tyckte att hon var ful. Alltså. Ja, kan det vara någonting mot det? Blyg. Blyg. Ja, det var absolut det första, jag var blyg. Sen det andra då, det blev ett uttrycksbehov. Och eftersom jag inte blev skådespelare, jag har hittat ett annat sätt, alltså, genom att skriva. Och dessutom var jag en jävla dålig skådespelare. Men vi dålig sångare, du var bra skådespelare, men dålig sångare. Därför det finns ett par grejer där, det blir lite konstigt, hör du i. Du vet vilken. Varför blev du inte kritiker? Ja, men nu är det så, nämligen så du var att Lasse är ju kritiker, jag ville gå på honom. För blir jag. När ska vi starta det här? Det är problem. Men vill du bli skådespelare för du var blyg? Jag förstår inte riktigt tankegången. För att... Ja, det var helt enkelt. Då kunde man bara tänka sig en sak när man visar upp sig. Och hävda sig på något sätt. Då var jag det första, det här var när jag var 15, 14 år någonting sådär. Då ville jag verkligen bli skådespelare och visa hur märkvärdig jag var. Ja, men var kommer blygheten in i sammanhanget? Ja, men det är inte alls så konstigt. Ja, men det är ju ett sätt att knäcka en blyghet. Om du är riktigt, riktigt blyg, va? Och då, det värsta du kan utsätta dig för, det är att ställa dig på en scen, va? Mm. Och då kanske du alltså... kan spränga bort den på något vis. Men är man så pass, menar jag, så pass, jag tycker det är liksom kanske en efterrationalisering, eller också kan det finnas undermedvetet. Är man så pass, så att säga, medveten, jag vet inte hur gammal du var när du... Jag sa 14-15 år. Att man verkligen säger att för att nu helt enkelt komma över detta och för att komma vidare, så kan jag då välja att framgångsrika. Inte alls sa jag det, nej det sa jag inte. Men jag hade för att nu förstår jag vad du menar. Man har en drift, men det är ju inte så konstigt. Det är många, många fler än jag tror, många människor tror, skådespelare som privat är rysligt blyga. Man skulle tro att de flesta människor som inte alls arbetar med teater eller så, har för sig att alla teatermänniskor som ju alltså lever på att öppna sig och apa sig och vara väldigt extroverta och sådär, de kan ofta vara nästan uppseendeväckande, blyga eller vill gömma sig eller så. Det är faktiskt väldigt många som jag känner till och vet som liksom inte alls har något privat, någon slags öppnande behov, utan tvärtom är ganska blyga och inåtvända och tystlåtna och sådär. Ja, men sen är det att de ofta, och det är väl det vi ska komma med, att de ofta istället för att vara blyga då spelar rollen av, inte av någon, utan av skådespelare. Att de täcker hela sitt jag, alltså innanför rollen av skådespelare. Men vi har ju massor med exempel på skådespelare som spelar teater från morgon till kväll, eller från de vaknar. Det är ju det vi gör allihopa. Ja. Antingen vi är kassörskor i snabbköp eller någonting. Jag kan säga så också att det intressanta är också att skådespelaren inte bara spelar rollen utav sig själv, alltså, utan han också spelar rollen vid sidan om sig själv, oftast som ibland blir mycket besynnerlig, och det är att rollen utav skådespelaren som ska förstå sin egen roll, som omfattar den, så att han oftast under en repetitionsperiod spelar två roller. Han spelar alltså rollen av skådespelaren som
att ta, göra en attack mot rådet. Ett bra exempel som jag såg för inte så länge sedan på en flygplats. Det var den här Omar Sharif som är ganska känd. Han kom in på det var en stor flygplats. Det var inte Köpenhamn utan det var faktiskt Londons flygplats. Så kom han in där och skulle åka. Och han var ju liksom sådär, så jag satt och tittade på honom. Han är då internationellt känd och alla man såg Omar Sharif. Och han gick med någon slags ögendomligt stelt leende in och satte sig i sin väska och skulle vänta. Så folk tittade på honom och han kände sig liksom tvungen att sitta så här för att jävla visa. Att lira Omar Sharif. Att spela Omar Sharif. Men jag tyckte så synd om honom. Och det är svårt. För det var folk framme. Särskilt som det är en taskig roll. Ja, ja. I alla fall, det var folk framme och var på honom. Och så här. Det är han alltså hela tiden. Så men du, jag tänkte bara apropå det här, som vi, för en grej som jag tänkt på. Det händer ofta. Jag ska berätta en sak sen som jag har, men jag ska bara ha en liten inledning så här. Det händer ju ofta, faktiskt jag har varit utsatt för många gånger, jag tror de flesta inom det här jobbet, utsätts för denna fråga. Folk säger så här, är det inte väldigt svårt att lära utan till? Så där, är det inte? Nej, men det är en vanlig fråga. Är det inte svårt? Det är ingen dum fråga, för en del har det svårt att lära. Och då tänkte jag, ja just det, men det är en annan sak. Men då tänkte jag så här, en sekreterare till exempel. Kan jag mycket väl föreställa mig, sitter hemma till exempel och säger så här, va? Och nu, ja, han, jag tror att chefen, alltså han blir nog sur idag när han verkade så irriterad. Och så sa jag kanske lite häftigt så där att klockan är faktiskt 4:10 eller någonting sånt där. Sitter hon påföljande dag hemma och tänker, så säger jag så här, idag nu när jag går till jobbet, va, så ska jag tar på mig den där lilla gråa kjolen, så tror jag att han kanske blir glad då, vi kan... Eller, nej, det gör jag inte. Den kanske verkar utmanande sig. Utan när jag tar den där gula klänningen så... när jag kommer in då så kanske han kommer att... om jag stannar upp ett tag vid dörren så kommer han nog att hälsa på mig. Och då svarar jag. Jag kan liksom säga hej och hur mår... Nej, det ska jag inte göra. Han ska få ta initiativet och så ska jag helt enkelt låtsas som jag bryr mig inte om vad han säger. Utan jag går bara rakt igenom... jag kan mycket väl komma, låt oss säga, 5 minuter för sent imorgon. Det kan han gott ha, så obehaglig som han var idag liksom och sånt där. Att man alltså sitter... Jag tror att väldigt många människor sitter till exempel och repeterar sina roller, repeterar sina repliker. Jag tror inte alltså att det är någonting ovanligt alltså för teaterarbetet, utan att man... Det har att göra dels med alltså de här till exempel identifikationsgrejerna, att man tar reda på vem är jag och hur ska jag uppträda mot andra. Ja, imorgon ska jag bestämma mig alltså för att säga så och så. Då kommer han antagligen att säga så och så. Och då ska jag svara med den dräpande repliken. Och då kommer han att vara tyst jättelänge. Då tänker jag gå ut i rummet. Sen kommer jag tillbaka och hämtar möjligtvis glaset. Va? Och då kan han säga förlåt mig sådär. Men ungefär sådär, va? Ja, men vad bottnar det i? Bottnar det inte i vad jag försökte vara inne på? Bottnar det inte att bli omtyckt? Alltså? Är det inte det det bottnar i? Jag vet inte vad den här jäntan ville, om hon så att säga ville... Nej, men vad jag menar, man kan bli illa omtyckt också, man kan planera mycket. Att bli illa omtyckt för att ändå bli omtyckt, va? Jag menar, går det inte ut på någonstans när vi, vilket just är... Eller för att göra intryck, va? Du kanske inte behöver vara omtyckt, men att överhuvudtaget göra ett intryck på dig, va? På dig. Så att ni inte liksom går förbi mig bara, va? Utan jag finns. Detta drivnadsspelar teater, det är ju också... Att vanliga människor, det är inte bara författare och präster och skådespelare som vill bli skådespelare, utan jag tror det finns hos alla människor. Men just det du säger med att man lägger en mask, man sätter på lös hår och man blir en annan människa och spelar en annan människa. Det är ju det som är det frigörande i teatern på något sätt. Jag kommer ihåg det första gången jag framträdde inför publik. Det var i Vargungarna och då så spelade jag björnen Balo, som vi sa då. Numera säger man ju Baloo. Men då hade jag en mask för ansiktet. Och jag upplevde det som en som jag själv hade gjort, tror jag, som först är en björn. Men jag upplevde det som en björn, eftersom jag skulle föreställa en björn. Ja. Det var ett märkligt sammanträffande. Ja. Men jag upplevde det som en fantastisk frigörelse. Att sitta bakom den här masken och prata högt och var plötsligt någon annan. För jag var liksom rätt så tyst eller så innan. Men när jag tänkte, nu så har den här mannen, det är ingen som ser att det är jag, nu kan jag säga liksom vad jag vill.
Och det är väl samma skäl till att folk ibland har maskerader och sådär. Sätter på sig en liten hatt när de ska ha kräftfester. Ja, så är de inte längre sig själva. Så därför så tror jag att även lösnäsorna har sin betydelse. Men kan man inte dra ut det längre alltså och säga att jag koko? Kan man inte säga så här till exempel att man i samhället till exempel kläder, sätt att se ut, att uppträda, att man allierar sig med olika grupper eller klasser i samhället. Mm. Att det har alltså med identiteten att göra. Man kan gömma sig bakom, låt oss säga, ett långt hår, det är taskigt kanske just att säga FNL-märken och sådär, men man kan också vara, låt oss säga, kortklippt, ha slips, vit skjorta, dubbelknäppt kavaj. Därför att man tillhör den gruppen människor har man alltså allierat sig med, identifierat sig med. Och den gruppen människor har kravet på att man också ska se. Ja, just det. Och därmed så hittar du själv din identitet. Jag menar, det är din björnmask där. Och du känner liksom, nu sätter jag på mig de här attributen och så kan jag spela direktör. Vilken bra roll, va? Mm. Intressant. Mm. Men då kunde jag ställa en fråga till Lena. Vad var det jag skulle fråga Lena just då? Jo. Ja, hur hon närmar sig en roll till exempel. Ja. Kan du tala om det så att säga? Jo, jag kan tala om det. För mig handlar det om två saker. Det är att jag tycker om små korta repliker. Vad gulligt. Ja, men jag gör att vara, det. Punkt, eller inte vara. Ja, små korta repliker. Att... Och helst liksom ja, så här, alltså så att det är lätt. I övrigt så tycker jag att det är svårt, va? Och det tar emot. Det tar emot alldeles väldigt mycket, va? Och det sitter på tvären, va? Mm. Från början till slut så sitter det på tvären. Och jag vill inte, va? Jag vill inte. När jag börjar repetera, då känner jag... Vad jag verkligen vet, och det är att jag inte vill. Och sen fortsätter jag med det. Och jag känner varje dag, jag vill inte gå och repetera. Mm. Och sen, men hur man håller på med det här, va? Så det är klart att varje gång man liksom kommer igenom en liksom ett sånt här motstånd eller en blyghetsvall, va? Så blir, då är det lite, då kan jag... Speciellt när man har gått ifrån repetitionen, så kan det vara kul med teater ett litet tag. Ända tills man ska dit till nästa repetition, va? Mm. Och det börjar om liksom med att ta emot så där och bara 17, va? Och så sen så till varje föreställning, va? Så vill jag inte spela. Mm. Och så sen efter, då tycker jag att det är jättefint med teater, va? Mm. På ett sätt så handlar det alltså om hela tiden en helsikes massa motstånd. Mm. Och helsikes massa att det är som Thomas Mann som författare, det är de som har svårt att skriva. Ja. Det är precis samma grej. Mm. Alltså alla människor som inte är författare, de skriver glatt långa brev. Mm. Men författare, bara ser vitt papper så blir alldeles förskrämd. Ja. Lena, när jag hörde det om dig, jag hörde det beträffande 7 flickor då, som vi har talat lite om ikväll, va? Och som är ansträngande, så ungefär som Lars säger, och det är inte någon jämförelse med Thomas Mann eller dig, men... Varför inte? Ja. Men just det motståndet som du känner inför att gå ner och börja kollationera, för första gången säga repliken högt, va, och höra hur den låter och så vidare. Vad tror du, så att säga, eller vad tror ni, alltså, för Hasse framträder ju, och Gösta och Yngve och Lars också, vad tror ni att det beror på? Jag skulle... säga så här att för min egen del så tror jag att det beror på en rädsla av att man inte kan uppnå, så att säga, eller rättare sagt en rädsla för att besluta sig, en rädsla för att är det så här jag ska ha det, är det så här han ska låta eller hon ska låta, är det så här det ska vara den här situationen, alltså ett tvivel som följer en och som på något sätt går samtidigt med motståndet, för motståndet måste ju, så att säga, ha en förklaring. Det är otäcka med att spela teater. Det är ju alltid att man blir påmind om vem man är. Mm. Och det är klart att det innebär ett ohyggligt motstånd. Va? Men det finns ju, tycker jag, en drift när man spelar att nå områden som man vill uppleva lustfyllt. Liksom du kan läsa en text, till exempel en pjäs, och tänka den här pjäsen tycker jag väldigt mycket om. I den här pjäsen ska jag till exempel göra då brevbäraren. I tredje akten till exempel. Och du tänker brevbäraren i den här pjäsen, han är naturligtvis 1,95. Kraftigt byggd. Han har sånt där tjockt, svallande hår. En liten kort näsa. Något kort ansikte.
och ett klingande organ. Med den förutsättningen går vi in på scen och tänker så här. Men, kanske. Kanske. Och så säger så här. God morgon! Och så pajar liksom den brevbäraren. Man tänker, nej men jag får nog lägga upp det på att han är kring 1,70. Lite tunnhårig, gråaktiga ögon. Egentligen vettskrämd. Gråaktiga? Ja, men förstår du? Och det är klart att det är väldigt obehagligt. Varje gång man hoppas på att man ska vara en mörkhårig, eldig bjässe med basröst. Att ständigt bli påmind om hur man ser ut och verkar. Mm. Men du, är det inte så här också att utanför teatern, va, i hela ens liv, va, och i hela ens uppväxt, va, så är det ju inte den vanliga inställningen till varandra, den är inte positiv, va. Man tittar inte på liksom en unges prestationer i skolan så här med, få se vad du har gjort nu. Åh, ja, det var kanske inte så bra, men det var hemskt bra i alla fall. Så möter man inte varandra, va? Utan man möter alltid varandra kritiskt, va? Så man är beredd på att alla är kritiska. Mm. Och därför tar det också emot så himla mycket. Därför att man vet, man lägger då ut sig, va? Ja, det här är jag, va? Det är just inget annat, det här är jag. Och så sen då, när att bli kritiserad för att jag är jag. Just det. Så du sa någonting så här med att man föreställde sig en gestalt, en brevbärare som stor och tjock och blåhårig och spansk, och så ser man ut som Gösta Ekman. Eller man föreställde sig Hamlet som liten, tunn och smal, och det kommer in en stor tjock människa och spelar Hamlet. I verkligheten så är det väl de skådespelare som man upplever som starka eller bra, det är den som kommer in. Och i trots, alltså plötsligt så ändrar man uppfattning. Ja, naturligtvis. I verkligheten så var det väl så förresten, har jag läst någonstans, att den skådespelare i Shakespeares trupp som spelade Hamlet var en tjockis i 40-årsåldern. En jävla tjockis. Nej, men jag menar, men säg det inte åt honom. På gång har sett dessa underverk inträffar. Jag menar, så det är det att i trots att sitt utseende, så att de där skådespelarna som liksom bara hänger upp sin karriär på någon slags utseende, det blir väl aldrig så mycket utav. Alltså, utan därför att de flesta skådespelare, de som räknas som stora, de ser allmänt lite knepigt. De ser inte alls något särskilt ut, utan har sina små utseende. Jo, men det roliga, det fantastiska med, jag tycker mycket, alltså det fantastiska med teater på sätt och vis, eller det som verkligen är väldigt roligt med att lira teater, det är ju liksom att man kan komma in så här från vänster och så säger jag är en myra. Och så säger publiken, jaha, han är en myra. Ja, jag menar, det är ju väldigt underbart. Ja, men underbart. Den stora skådespelaren, han kommer in så här, jag är en myra. Och ändå tror de på honom. Och man slår upp i programmet. Vem är det som är myran idag? Och så ligger en röd lapp på det, att myran är ersatt. Så det är Pelle Myra, ja. Ja, just det. Men myran spelar sig kväll av Barbie. Men jag måste säga, du är en fantastisk men det här motståndet, jag är intresserad av det. Bara för att Strindberg skrev ju någonstans att han var så olycklig för att han aldrig fick vara den han ville vara, va? Han var ju så mycket i sig, va? Men han ville, som du säger, han kanske ville vara kraftfullare eller av basröst eller han var rädd klar av livet på ett helt annat sätt att han gjorde. Och vad vi märker hos honom som läser honom, det är ju att han hade ju, vad man kan säga, väldigt, väldigt mycket och var väldigt stark och allt det här som han sa. Jag vet inte vad han efterlyste, men ett av hans kända yttranden är ju just att han aldrig fick vara den riktigt han ville vara. Va? Och detta är väl på något sätt en drift också i skådespeleriet, att man så att säga får vara mycket kanske som man inte är, va? Du säger hela tiden att egentligen är det ju en själv varje gång. Mm. Vilket det är. Det går igenom en själv varje gång, va? Men samtidigt så, som var ni inne på det här med den stora myran och den lilla myran. Ja, jag har upplevt det där. Jag kommer ihåg, jag kan fortfarande uppleva det. Som när jag ser John Wayne eller något sånt där genom western på bio. Som myra. Och så, nej, inte som myra, utan som John Wayne. Att man märker då att man går ut. Och minst nu jag talar bara för mig själv. Så ja, det är inte jag. Jo, men det går alla och det har alla. Har man sin fru med sig så blir man lite så där nedlåtande och lite talar lite i. Man är Marlon Brando så att säga, en och en halv timme efter filmen. Ja, just det. Ja, det är nog. Man kan inte behålla det dagen efter. Nej, men det är ju dagen efter är borta. Men när man har sett honom, han skrider lite sådär.
Man och man svarar också sin närmaste tjej på ett nytt sätt. Liksom. Ja, man är lite mera. Jo, men det är väl en av njutningarna att gå på teater eller på bio eller film. Att man liksom plötsligt kan identifiera sig med någon. Antingen gråter eller skrattar eller man går eller är. Och så. Det måste väl, alltså det skulle vara roligt. Det tror jag är ett bra uppslag till en tv-film. Att filma folk som går ut från olika bioar och så olika exempel som har gått ut från Love Story sådär, eller de går ut från en Chaplin-film eller sådär, olika filmer. De verkligen såg just det, eller Garbo. Ja, visst. Det är så svårt. Hur gick du ut när du hade sett Garbo? Förälskad. Ja, i vem? I Garbo. Det är en av få skådespelare som jag blev definitivt förälskad när jag såg den när jag var 12-13 år, Bini Nortzka eller vad det var. Vi hade en debatt här nu för några år sedan i en tidning där vi pratade om skådespelarens sätt att tala idag. Om vi nu ska hoppa lite grann här, när man hör en teaterföreställning så vet man ju att det allt utifrån att man vet att en radioteaterföreställning, du vet, när det är det vi kallar för bankgiroaktörer, så de spelarna som går upp så här på radioteatern och så och greppar de till sin roll och så står det så här då att de gör då kommissarie Morton. Då vet de det omedelbart och säger så här: ja, det är kommissarie Morton. Vill ni kika mig till Drayton Street number 5? Ja, jag ser inte varför. Nej, jag vill inte säga varför. Så man vet alltså hela tiden hur tonfallen kommer. Man vet att din Shakespeare sätter man alltid upp i kameran med. Sätter man alltid upp en fot så här och säger så här: jag reser skall till Veronica. Jag tror imorgon dag jag ser att det alltså, man har alltså tonfall klara. Men detta är så skriande. Nej, men det ska fortsätta. Nej, man har alltså hela denna stora låda klar. Och man ska spela det allt ifrån folklovsspel. Vi ska tala om Hemsöborna. Där man talar förbannat taskiga dialekter. Men exempel, stackars... jag måste säga Lagerqvist i sin midsommarsdröm i fattighuset som alltid konstant blir, du vet, Hasse, där man säger: ska jag gå upp nu? Ja, det är hennes det på bort. Halvliten. Ja, men kan man inte sen ärvs de in till Hemsöborna. Och det finns en sorts höfterfestteater, jag kallar för det. Du vet, när man sätter höfterna så och sätter ut den höften och säger: ska jag veta nu och ska jag komma till grannas? Så här. Alltså man har ett sorts beteenden som är alltså lik i lasten, som är fruktansvärd alltså. Jag skulle vilja fråga Lena, så vi talar om intuition förut, va? Keve igen. Vi talar om intuition och intuition, jag menar, om man läser, och Gösta också, om man läser en pjäs, och Hasse också som spelar, om man läser en pjäs så kan man i första konfrontationen med texten se väldigt mycket och se nästan väldigt klart, va? Jag kan uppleva det så att man så här omedelbart så börjar på något sätt intuition och fantasi arbeta, och det är det ögonblicket och det, och det kan man antagligen göra så. Och på något sätt så skulle jag vilja fråga Gösta och Lena, att det första intryck man får i förhållande till pjäsen då, men sin egen roll, har ju med fantasi och intuition att göra. Ofta kan, så att säga, när Yngve nu gör ett exempel på hur vissa gubbar är, så är det väldigt träffsäkert ibland, va? Men vad är det som händer efter första konfrontationen med texten? Om man säger, kan du, när du läser en text, mycket snart så att säga se huvudstråken i henne? Eller du i honom. Eller så att säga, arbetar man sig fram? För mig kan det vara så att jag plötsligt kan se det väldigt klart och väldigt enkelt, va? Om jag får en text och tänker att så och så är det. Men sen börjar denna enorma väg, va? Som alltså har med den ena dörren efter den andra att passera. Och ibland inbillar jag mig att jag på något sätt kommer tillbaka till det första intrycket av fantasi och av initiativ jag hade, va? Men denna enorma väg som ibland kan göra en så förvillad så att den starka känsla man hade, eller den starka fantasi, eller den glädje som upptäcktes, om det nu är en bra pjäs och en bra roll, kan nästan i tvivlet och i arbetet och i den kanske ibland onödiga brottningen med pjäs och texten, förstöra så att säga den försörjningen. Och nu vill jag fråga Lena och Gösta så här, fungerar ni likadant? Jag menar, man fungerar olika från roll till roll, det beror ju på textens karaktär och så vidare. Men intuitionen och fantasin är ju det som sätter igång omedelbart när man konfronteras med en text. Man kan ringa en skådespelare som säger att jag tycker inte om att spela teater längre. Man säger, men vad säger de om den rollen då?
Då säger han, nej, jag vill inte spela längre. Han lägger på luren. Han går direkt fram till bokhyllan, tar fram boken och läser den här pjäsen. Och börjar redan att spela rollen, oavsett att han har bestämt sig att han är rädd. Faktum är att nästa, om man är författare av en pjäs och ser repetition, så kan jag försäkra att jag har sett, varje gång jag har tittat på repetitionen av pjäser som jag skrivit själv, bättre föreställningar. Tidigare än jag ser på genrepet eller premiären eller till och med efteråt. Är det likadant att skriva? Jag menar, det är en naiv fråga, men jag menar, kan du så att säga ha en vision av vad du vill säga? Som jag tappar. Men sen bara sitta och bearbeta bort det. Det förekommer, ja, det förekommer. Varför gör du så? Ännu mer sällsamt är att man kan en eller gärna 14 dagar före premiären uppleva den perfekta föreställningen. Som sen på något egendomligt sätt försvinner. Så ibland så, du vet, alltså Shakespeare och Molière och grabbar, de repeterade ju bara 14 dagar. Ibland kan man tro att det inte alls är rätt att långa repetitionstider ger det bästa resultatet. Det kan vara jävligt korta, intensiva. Vad säger du, Lena, om det? Alltså, konfrontationen och sen manglandet och sen... Det är bara ett par, tre dagar. Ja, ett par, tre dagar de lärde sig. Men där är ju Hasse så här unik, va? För att där beundrar ju vi, men på något sätt så har du skapat också ett klimat som är så otroligt välgörande för, jag vill inte säga, hur pass spontan att du får leka alltså i din egen stuga. Vi är ju ibland satta i sammanhang, i pjäser och så vidare. Men på något sätt så gör ni huset själva och sen går du in i huset och sen får du möblera lite som du vill. Får jag fråga dig en väldigt privat fråga? När du gör Lindemann, hur pass förberedd är du? Därför att det, jag menar, hör du ju ideligen på dagen. Är det ingen förberedelse? Jo, det har ju varit, nu är det väldigt länge sedan jag gjorde det, men... Du vill fall... säga det som folk har på radio. Ja, det är alltså så att när vi samlades på teatern så brukar vi språka om någon som hade läst någon i tidningen eller så, som var ett uppslag. Själv hade jag ibland läst innan, men oftast hade jag inte gjort det innan. Och så pratar vi om något uppslag, där står det och det. Ja. Sen så brukar detta ligga mot slutet av föreställningen, så hade jag hela föreställningen på mig att tänka, men jag brukar aldrig gå igenom med Tage något särskilt, utan jag brukar själv gå och fundera under föreställningsloppet lite. Men du funderar? Jo, det är klart. Jag funderar saker och hittar på små gags och så. Så hade jag vissa fasta poänger och sånt där, så som jag kunde återvända till. Så på det viset var det, och sen så hittades det på då, dels på direkten, men dels också saker som jag hade hittat på innan under föreställningsloppet. Och det var ungefär så fungerade det. Men Lasse, någonting som kan vara rätt fantastiskt, det är till exempel att om man har en replik, jag vet inte om jag är rätt nu Hasse, men det har slagit mig ibland, att om man har en replik, och då kommer man tillbaka till, jag har jobbat rätt mycket med amatörer, va, i Widerbergs filmer, och vi kommer tillbaka till det här med, som du var uppe och visa, va, att man är sån och man är sån och sån, de kan ju inte de här knepen, utan man sätter en tjej där och så säger han att nu ska ni vara förälskade, eller sätter en kille där. Och ibland har man ju rent av blivit förälskad. Ja, men hon var ju väldigt bra. Ja, hon var väldigt söt. Men så sätter man en kille där och han ska vara min bästa vän och så vidare. Och han vet ju ingenting. Och Widerberg är ju en duktig kille.